Hej på er, hörni, fiskgryta. Det låter ju inte så gott, jag kan hålla med om det. Men däremot så smakar det väldigt, väldigt gott. Så där tänker man att vi tar och gör en sån nu. All right, alltså till en fiskgryta så brukar jag dela upp det i så här två olika lager, eller ja, nivåer. Den första är såklart grunden, det vill säga såsen i fiskgrytan som kommer göra den väldigt god. Här kan man använda sig av allt från grädde till tomatbaserat till saffran till, ja liksom, man kan ha det bara vatten av sig själv. Men huvudsakligen är att det liksom är en liquid, liksom en vätska i form av, ja, någon god aromatik, tycker jag personligen i alla fall. Sen ska man också tänka på att man ska ha liksom i aromatiken. Då brukar jag välja mig av grejer som till exempel vitlök. Vitlök tycker jag är himla himla gott till att ha i fiskgrytan. För den ger härlig liksom, aromatik. Plus att vi sen ska också göra en liten vitlöksmajonnäs, även kallad aioli, som passar hur gott till som helst. Så vitlök går vi i med. Morot är också väldigt trevligt att gå i med. Så den slicear jag bara upp. Ändå inte för tunt, utan ändå lite chunky-aktigt tycker jag. I så här härliga bitar, sån här typ. För att det blir rätt trevligt till helt enkelt. Och sen andra biten som man ska tänka på när man gör just fisksoppa, tycker Filip, är inte fisksoppa, Filip. Fiskgryta är att tänka på fisken. När ska man tillägga fisken? När ska man ha gå i med den och vilken tid och hur lång tid tar den att tillaga sig av? Det beror helt på vilken typ av fisk man använder sig av. Men i mitt fall idag så har Filip valt att gå i med lite olika grejer, som till exempel lite lax. Klassisk, hederlig, svensk lax, tänkte jag säga, norsk lax, som man bara ska skiva ner. Ingen skinn, ingenting sånt. Vi har lite torsk, och dessa torsk jag använder mig av här är ju bara frysta torskfiléer som jag köpt mig av. Billigt, bra och fungerar perfekt i fiskgryta. Även lite blåmusslor har jag valt mig av att ha i, för jag tycker det är en god liksom, så här, karaktär. Och det blir liksom finare i grytan tycker jag. Så morötterna och vitlöken är klar. Lök är ett absolut måste, kan Filip tycka. Tillför återigen aromatiken, så den slicear man bara ner lite så här. I båtar som det kallas för, lökbåtar, det är väl det man har till egentligen. Och när löken sen är upppackad så hackar man ner den här rackan här, en fänkål. Fänkål får jag som undrar smaka lite så här anistorn, alltså lakrits. Men har en väldigt fin aromatik, jag älskar fänkål. Nu börjar jag bli lite så småtårig för att den här löken var rätt stark. Hur som helst så skivar vi bara ner fänkålen lite så här också. Rätt så tunt, eller nej, grovt skulle jag ändå säga. För man vill ha kvar liksom texturen av fänkål i grytan tycker jag. Det blir gott liksom, man jobbar lite grann med texturen när man gör just fiskgryta, kan jag känna. Så relativt tjocka bitar av just fänkålen. Nu börjar det nästan komma fram här nu. Det finns inget, alltså jag har försökt allting när det gäller tårar i ögonen för lök. Allt ifrån simglasögon till tuggummi till rinnandet av kranen. Det bästa som funkar är att ha en fläkt som faktiskt cirkulerar luften eller drar bort den här jävla svavel, vet inte fan vad det är, men svavelgrejsemojsen som finns i löken. Hur som helst, vi sätter på en kastrull, går in med lite rapeseed oil. Boom! Och nu gör jag rätt mycket, nu är jag rätt så stor mängd att det kanske är till 4-5 personer kanske. I med fänkålen, här i med den här löken och i med morötterna. Och om ni undrar nu vad de här två rackarna här är för någonting. Det är så när man får i glasburkar, när man köper typ så en glasburk på Ikea. Extremt bra att ha när man sen gör, när man hackar för att förhindra att skärbrädan wobblar eller så här. Och omkring. Man kan även använda sig av en kökshandduk eller lite blött papper. Funkar också, men det här har jag upptäckt är en extremt bra grej att ha under skärvarna. Wobblar liksom inte. Så, det ligger där. Ta en liten schleberlinen. Och så rör vi omkring här lite grann. Saltar såklart också. En viktig grej här. Boom. Så nu gör vi egentligen grunden, skulle jag Filip kalla det för. Det här kommer vara grunden vi gör. Så, om ni ser här nu så ser man hur den ser ut, den här rackaren. Väldigt, väldigt trevligt ser det ut att vara. Kan gå in med lite peppar också om man känner för lite vitpeppar. Funkar också jättebra. Jag kommer nog att, nu med fan, vi går in med lite peppar i alla fall. Så där någonting då. Nu ska detta bara få svettas av, alltså inte ta färg, men liksom så här, mjukas upp en aningen innan vi sen går in med vätskorna. Gud vad den här löken var stark. Hur som helst, under tiden tänker jag mig att vi ska ta och göra en majonnäs. En vanlig, helig, svensk majonnäs tänkte jag säga. Men, till det kommer vi behöva ett vanligt ägg. Det bryter vi där med. Lite dijonsenap, eller senap i vilken form som helst, ska också ha i. Och vi ska dessutom riva i lite vitlök, alltså en helt vanlig vitlöksklyfta. Går vi bara i med och riva ner här nu också. Och detta kommer göra en så kallad aioli, alltså en vitlöksmajonnäs. Det är det vi ska ha och göra, för det passar perfekt till just fiskgryta, tycker jag. Och fiskgryta är en sån grej som jag känner är, ja men det är en lunchrätt som ofta serveras på fredagar. Och om man tänker sig kvantitetmässigt på hur mycket vi gör på krogen, så istället för att göra så här 2-3 liter som jag ska göra idag,
så gör vi liksom snarare 50 liter. Sen har vi ett smart sätt på hur man gör med fisken också innan man kör in den i grytan. För vi kör oftast inte i den i grytan, utan vi har en ångugnsfunktion just, som vi puffar fisken i. Liksom. Så vi ångar den så här 2-3 minuter, sen kör vi in den i grytan precis innan den går fram till er. Ja, men ni som äter liksom på restaurangen. Perfekt, och sen går vi med lite salt såklart också, för det kommer hjälpa till att binda majonnäsen rätt så snabbt. Liksom. Och jag använder ett helt ägg för att det funkar faktiskt. Jag ska dessutom ha lite champagne vinegar, ni vet min favorit, den här milda, härliga, runda vinägern som passar perfekt till i princip allting. Och därefter tar vi bara fram en stavmixer, ni ska få hänga med här nu också. Och sen så bara man tar den, mixar i ordning det här en snabbis. Så allting liksom binder ihop sig och blir lite mer homogent. Och sen då efter så matar man bara i majonnäsen rätt så rikligt liksom. Du kan liksom gå rätt bananas på den här. Så här, ungefär 3 deciliter brukar jag räkna med på ett ägg. Och sen vispar man ihop den här lite snabbt och sen vips. Så kommer vi att ha en perfekt, trevlig aioli majonnäs. Ni ser. Trevlig lite majo. Man kan göra den tjockare. Då vispar man bara lite till. Oj, stänker det. Oj, jävlar vad det stänker. Så, nu har, då har ni den. Ser ni? En perfekt majonnäs. Startar man lite smakar vitlök. Men det är gott, det är exakt som man har. Så, majonnäsen, check. Och den här rackan blir faktiskt god om man bara låter den stå ett tag nu. Så det gör vi, så vi slänger in den i kylen så länge, låter den liksom härdas upp lite grann och bara utvecklas mer och mer smak. För vitlök, det tar ju sig an och så utvecklas så länge den står. Såklart, för den sippar ut in i majonnäsen. Det blir så här härligt gott och mumsig helt enkelt. Den här rackan här börjar bli lite småmjuka nu. Tänk mig att vi ska gå på med fiskelinen som vi har här. Som sagt, laxen. Tar vi, kan sätta kameran här så ni också kan hänga med. Laxen, den tar vi och bara lägger upp på en tallrik, tänkte jag säga, men på skärbrädan. Samma med fisken här, torsken. Och sen så skär jag bara upp den i små bitar. Och när jag säger små bitar så menar jag inte så här alldeles för små, men liksom chunks brukar jag kalla det för. Ungefär så här stora bitar. Och de här kommer att gå in i slutet av tillagningen. Alltså det här kommer bara vara det absolut sista man går i med. Och vilken fisk man använder sig av när man gör det här? Ja, men det spelar ingen roll. Ta den fisk du har hemma. Makrill funkar. Hälleflundra funkar. Kolja funkar. Sej funkar. Vilken fisk som helst funkar. Huvudsaken är att du personligen tycker om det. Använd sunt förnuft bara. Laxen, samma sak. Bara dela ner den i lite så här chonkiga bitar. Tänk er grytbitar är väl det vi ska tänka på. Så där någonting och sen lägger man bara över dem och lägger in dem i kylen igen. För sen så ska de få gå in, som sagt, i slutet av den här rackans grytan. Perfekt, och medan man jobbar lite tips här hemma så ställer man alltid undan så här. Skärbrädan driskas innan man går upp på nästa moment och så. Så, nu när den här är klart, som ni kommer lite närmare, så ser man nu också att de här rackarna börjar bli lite små mjuka. Och precis det här man letar efter. Man kan absolut gå in med så här paprika, lite potatis och sådana grejer för att göra lite mer mat. Men jag tycker de här basingredienserna, morot, fänkål, lök och vitlök är himla gott till. Så nu ska vi bara gå in på nästa grej som är att gå in med lite vitt vin. Så det är bara att maxa i här nu. Och jag använder mig av matlagningsvin för systemet har faktiskt stängt när jag stack och köpte det här. Det är söndag idag. Så, in med det och nu ska detta bara få koka ut lite grann. Så där, sen när vinet kokar ner en aning till hälften så går man in med krossade tomater och sen därefter går man i och låter det koka någon minut. Sen går man in med en vanlig klassisk hällig fiskbuljongstärning. Jag kör 2 för jag gör rätt mycket. Sen så toppar man upp det här med lite himmelsjuice såklart, varm sådan. Så man bara matar i kanske 1 liter till med himmelsjuice. Boom! Och sen ska den här rackan bara få stå och gotta till sig och koka ihop på medelvärme till ungefär 20 minuter. Halvtimme är optimalt. Man kan alltid så här hälla lite mer vätska om man känner för det. Sen ska vi bara smaka av den sista gång. Sen går man in med fisken såklart också. Så nu låter vi den vara och ge lite tid. Så där då, nu efter så här 20 minuter kan man alltid ta och smaka av grytan och se hur den är liksom. Fortfarande rätt syrlig, bra fruktighet. Lite mer peppar kan vi ha i, absolut. Så går vi med lite mer peppar då. Man kan absolut välja sig att gå in med så här citron eller andra syrligheter och champagne. Faktiskt kör lite champagne där, eller hur? Lite champagne när jag går in för att få upp syran lite grann. Vi ska ändå trots allt ha rätt så fet fisk nu i form av just lax. Så, laxelinen, på tal om den. Så stänger vi av grytan nu egentligen, eller sätter den på låg. För nu går vi sen in med alla fiskbitarna. I form av laxen, torsken, skvätter överallt, men det är en del av spelet. Vi är även in med alla musslor här nu också. Och de här musslorna var också färdigfrysta. Det är mycket godare om man använder sig av färska musslor. Men alltså, om man ändå ska göra en stor sats fiskgryta, då tycker jag det
är värt att bara köpa en stor sats med musslor, jag tänkte. Färdigfrysa musslor. Funkar hur bra som helst också. Så där låter man nu bara egentligen värmas upp och låta stå i sig så här 5-10 minuter. Även lite fina färska räkor också som jag tänkte man slänger i för hej. Räkor är väldigt gott att ha i tillsammans med lite fiskelinen. Och fan, jag hade lite dill här också som jag hackar ner. Jag har även lite dill här som sagt. Så jag bara hackar ner lite snabbt, så det gör vi också i med en rejäl mängd dillelinen. Boom. Så där. Och sen ska detta nu bara stå i som sagt 5 minuter ungefär. Tills liksom fisken är kokt. Och den behöver inte vara så här mega genomkokt. Och rör inte om för mycket i grytan heller. För då kommer ju fisken att, som ni förmodligen redan förstår, falla i sör. Och det vill man inte. Man vill ha liksom hela chunky bits av fiskar. Chunky bits av fiskar. Här kan komma. Det är bra. Ja. Hela grytan varje dag. Så nu låter vi det här bara vara. Potatis hade varit gott till, men det får bli nästa gång. Ett gott bröd också, oh my lord, det är himla gott till. Så den här låter vi bara nu vara, som sagt. Filip, låt den vara. Så, nu. Så, låter den vara. Sen så lägger vi upp. Skål för fiskens gryt. Mm. Det här är bra grejer. Det känns som att man hoppar i havet direkt, för det bara fyller ens mun, ens flabb med havsdelikatesser. Havsdelikatesser. Oh my lord, vad trevligt det här. Receptet hittar du såklart nere i beskrivningen. Och vill du se mer liknande videos eller fiskgrytevideos eller typ så här, tänk att jag tar och gör en annan version av just fiskgryta. Så skriv en kommentar. Vilken fisk brukar ni ha i er fiskgryta? Om ni har, eller om ni gör fiskgryta, det blir flummigt. Eller? Ja, verkligen. Hur som helst, tycker ni om det ni sett, så gör man en tumme ner. Vill du se mer av mig, prenumerera på kanalen för om ingenting annat. Så har jag fiskgryta nu flera dagar framöver. Vad jag mår bra just nu. Ciao!